Tajman här, och idag tänkte jag spela lite mer Syberia, och här ser vi fortfarande på läskiga Kate Walker. Jag vet ju... Oj, där hände konstiga saker. Jag vet ju vart jag är på väg egentligen, men jag är ju lite nyfiken självklart. Döda få... birds! Hon är synsk, det är det som är problemet. Jag kommer aldrig sluta säga att hon är synsk. Nu har jag inte spelat det här på typ en vecka. Och fortfarande så tjatar jag om att hon är synsk så fort jag får chansen. Nej, jag ska göra det som spelet så åt mig att göra först. Jag ska gå och prata med rectors. Rectory är det rektor man är? Det är mycket möjligt, men... Rektoriatet, kan det heta det? Barockstadt. Nej, men i alla fall, så jag vet vad jag ska göra en stund. Vi får se hur det går med det. Hur länge det håller i sig. Spring, Kate. Varför fastnar den på trappor? Naja. Det är sjukt vackert här egentligen. Åh gud, vad mycket ställen man kan gå till. Ja, mammutar. Vad är det här för någonting läskigt? Jag vet att jag egentligen borde gå in och prata med dem där innan jag börjar lösa pussel. Så är det en man där borta. Jag behöver ett gyllene... This thing's jammed. Vad är det med Kate Walker och så här? Förutsatt att saker har syltat sig när det är uppenbart att hon behöver lägga i ett gyllene ägg. Reflektionen så jäkligt weird ut. I alla fall, Kate Walker behöver förstå simpla logikpussel. Så är en man. Hello. Hey, baby, you party? You sure looking mighty fine. Love those big round eyes. Just who do you think you are? Hey, spunky. I'd like that in a lady. Okay, I'm hooked. Come on, Zol. I'll let you buy me that coffee. I don't remember ever asking. Hey, don't play hard to get. I know you like it big time. Listen, kid. Go back home and play with your toy cars and forget you ever saw me. Vad kallar han henne? Hello. Ja. Hey, baby, you party? You sure looking mighty... Just who do you think you are? Hey, spunky. I'd like that in a lady. Okay, I'm hooked. Come on, Zol. I'll let you buy me that coffee. Come on, Sol? Vad är come on, Sol? Är han för ett representativ av en student? Jag vet inte riktigt om jag håller med om den skildringen. Ja då, den är väl sann i vissa fall, men... Gud, vad det lät. Här är en blockerad... Vem har Hur har de blockerat den här korridoren? Barockstadt. Universitet. Det stavas som man uttalar det när man uttalar det fel. Alltså på svenska. Jag undrar var rektoriatet ligger. Oj. Natura non facit saltus. För doctus animi. Djur. Excuse me. Can I disturb you a second? No. You could be a little bit nicer about it. Keep quiet. In case you haven't noticed, we're somewhere that requires silence and tranquility. De här går inte att prata med för de är inte riktiga människor. I och för sig, de skulle kunna vara automatons. Allihop. Eftersom de kan prata uppenbarligen så bör de även kunna lära sig. Ja. Det är naturvetenskap, medicin och något annat. Så jag behöver antagligen ha en bok här. Kate. Vad gör... Oj! Ja, en illustrerad uppslagsverk av plantor och svampar. Vännerna till Barockstads universitets naturstudier. Förord av professor
Cornelius Pons? Inte den föreläsning. Barockstadt University. Naturvetenskapliga departementet. Den där. Åh gud. Jag kan knappt läsa den här texten. Det är bara om en svamp, vad bra. Jangala cola. Jangala cola är en svamp utan stam som har en tuggig konsistens. Den är en medlem i Polypoté-familjen och växer exklusivt på stammarna av vissa typer av trä i den amazoniska djungeln. Medan den är ätbar ung så har Jangala kolan en träaktig konsistens och insipid. Ingen vidare smak och ger ingen direkt kulinarisk tillgång. Urinvånarna i amazoniska känns bra att jag glömmer bort tribes. Däremot är väldigt fastnaglade i svampen. Varför de gillar svampen så mycket har mycket vetenskaplig undersökning för att ta reda på. Biologer har kommit till slutsatsen att Jangala cola innehåller ett speciell substans som är unik till svampen. Substansen påverkar signifikant synen och stärker synen enormt. Amazoniska indianer antar jag. Jag-ägare upptäckte den här effekten och började använda den i århundraden sedan. Jangala kolan är torkad och mald till ett pulver och uppäten innan en jakt börjar. Effekten är direkt och genomträngandet av jägarens syn ökar extraordinärt. Jägaren kommer sen kunna sikta och träffa mål gömda bakom tjock växt, även långa avstånd. Nu har jag återställt den boken. Jaha. Jag hoppas att det var användbart, annars har jag ju spenderat närmare en minut, tror jag, på att läsa. Å andra sidan har jag spenderat mycket mer tid på mindre vettiga saker när jag LPR-grejer. Jaha. Ja. Jag antar att Jangala cola blir en grej. En dörr till. Där ser ju bra ut. Uppenbarligen ondsint ingång. Ja, det här ser exakt rätt ut. Good day to you, gentlemen. Tell me, young lady, to what do we owe this pleasure? Please do be brief. We do not have very much time on our hands. As rectors of this university, we have serious matters to attend to and our time is precious. I have heard you wish to meet the owner of the train that is currently in your station. May I know the reason for your summons? We are surprised that your train has not yet left, miss. The situation is most regrettable. The rules do clearly state that trains are meant to come and go and not remain stationary at a platform. Trains should first stop, then subsequently leave. That is the rule. We agree then, dear colleagues, that what we're dealing with is deviant behavior. This matter really is cause for concern. It's a clockwork train, you see? So it needs winding up again. Unfortunately, there is no equipment in the station to do this. A clockwork train? That's strange. How very quaint. You mean it's some sort of mechanical toy? You are causing a hindrance to us, miss. I am very hopeful that I will find what I need along the wall. The wall? Miss, that really is not a suitable place for you to go. Especially for a young lady. You see, miss, we freely admit that every day we praise the existence of that particular edifice.
we owe the integrity of our dear university and the fine education it provides to the wall. It protects us from harm and invasion from the unknown. May God protect us from what is beyond those ramparts, miss. Please believe me. I don't have any choice. I must continue my journey. Such a decision is a correct one since it's in line with regulations. Thus, your train will indeed be able to leave. And consequently cease to obstruct our station. Ja. Hur laddar hon sin mobil? I haven't introduced myself. My name is Kate Walker. Walker, haven't we already had a Miss Walker? Ethnology Masters, September 1953, if my memory serves me correctly. Perfectly well, my dear colleague. But if I may be so bold, it was a Mr. Walker and not a Miss. It was Bill Walker, sat this June 68 exams. The impudent fool turned up for the oral assessment in jeans, flouting strict internal regulations which explicitly state the required uniform for the occasion. Pure incitement. It was scandalous. Sadly, we have seen worse since. Young people lack all respect of traditional values. Tradition, young lady. One must always uphold tradition. 49 år sedan och de fortfarande... ja. That idea of the station aviary is really very original. It's the pride of our university. One of the specialties taught here is zoology, you see, and more particularly, ornithology. Proper study and instruction should not be limited to books. Observation of living matter is indissociable from theoretical questions. It contains some very rare specimens that have been brought back from far-away, exotic countries, especially for our university, by the world's most intrepid explorers. Do you remember Alexander Valenbois and his peculiar bird? Absolutely. His gift produced some very embarrassing long-term consequences. A poison chalice indeed. It must be said the situation could have been much worse, however. Oh, yes, it could have been terribly problematic. Jag är uppenbarligen förvirrad och... Valenbois. Jag börjar hålla koll på namn. You see, I didn't actually intend to stop here, but the springs of my train gave up, you see? No, not really. You mean to say you're not a student? You have arrived a little late in the term, miss. Enrollment for this year has already terminated. But as rectors of this university and therefore representatives of its highest authority, we could bend the rules a little, if you like. You don't understand. I'm a lawyer from New York, or rather Valladolid more precisely. My client wants to buy out an old mechanical toy factory, but its heir isn't actually dead and is living somewhere in Syberia. I've got to get to him to sign the sales contract. You see? Not really. This is a most peculiar tale. A kerfuffle of the highest order. We have an excellent law school, if you should ever change your mind. Here we are, busy chatting, and look at the clock. It's tea time. Already? My word, doesn't time fly by? Thank you for a charming visit, miss. And thank you, gentlemen. Jag antar att jag har all information jag behöver. De sitter kvar i fri så att det kanske inte... Wow. Gled hon just bakåt. Så, jag ska göra någonting med fågeln. Det hade varit bra att komma till ornitologisektionen där, men det får jag nog inte. Ska vi se. Jag har ju mycket kvar att utforska, så nej, det har jag inte alls. Där har vi en man. En man som... En dörr. En man och en dörr. En man... No point. It's locked. Den gamla och havet. Mannen, den gamla dörren. Mammuten i och för sig, men... han vill nog ha... Excuse me. Sir, please, just a moment. Yes, what is it? I'm not deaf, you know. I am sorry to disturb you in your work, sir, but... This young Mammothus primigenius is barely 40,000 years old. Fantastic, wouldn't you say, miss? Yes. Probably. What do you mean, probably?
I don't know. You don't know? Oh, you don't know, I see. What can I do for you, my dear child? Bird. My train stopped in a peculiar aviary. It's very odd. A lot of bird species seem to seek harbor there. Ornithology is far from being my favorite subject, but I must concede that the station is the pride of the university. It was initially intended for teaching purposes, but then birds started arriving from all around the world. It seems that there are still rare species breeding there and flourishing. Are there? Can you give me an example? I have been told about a kind of bird with peculiar habits. Let's see now, the Amazon cuckoo. That's right. But, I'm so foolish. I can't remember what was so special about it. Just that its behavior is very peculiar. The Amazon? Where's the Amazon? What is the Amazon? I'm sorry, my dear, but one cannot learn everything in a lifetime. Specialization is the key to real knowledge. Now, why don't you pay a visit to our library? Thank you very much. Läste jag fel? I'll leave you in peace. I hope I haven't disturbed you too much. Sorry? No, not at all, my dear child. Jag tror jag läste fel att det stod Amazon, men här är en dörr till. Den leder till... No point. Bra. Eller får jag nyckel så är det... Hjälp! Ja, bra, jag kommer ut ur den rutan. Ja, okej. Så vi vet vilken... Va? Alltid nervös att det ska krascha, men... The Amazon cuckoo. Va? Jaha, nej. Det måste trycka på trappan. Jag får inte trycka där uppe dit jag ska gå, utan jag måste trycka på trappan som jag ska gå på. Är det en föreläsningssal? Det är en föreläsningssal. Det är lite fancy föreläsningssal, men... hej. Jag trodde jag skulle... Alltså... Jaha. Jag trodde jag skulle göra något med projektorn, men... Eller? Spring, Kate! Borde inte här dörren leda till trappan? No point. Nej, den leder till ingenting. Vilket jag också antar är ett ställe en dörr kan leda till. Men jag ska till biblioteket igen, antar jag. Och hitta någonting om fågeln. Hoppas inte jag missade någonting. Det bör jag inte ha gjort. Den har ett udda beteende och den är från Amazon. Men grejen var ju det med att den svampen skulle... Knarksvampen ska göra att man kan se saker igen. Jösses för högt. Genom buskage. Så jag får anta att man ska... Jag vet inte om jag ska skjuta den genom ett buskage. Vet han någonting om? Excuse me. Can I disturb you a second? No. You could be a... Nope. Det är bara Kate som gillar att störa folk. Vad fasen stal jag just? Amazon! Minnen från expeditionen av Alexander och Valemois. Nämen. Horisonten. Oj. Det är någonting fel här. Jag tror jag gör så att jag bara läser snabbt igenom så här. Men jag tror det jag kan hitta här är att den reproducerar sig via... Va? Ja, den tvingar andra att föda upp den. Men vi antar att det är någonting med de här... Ja. Vi ska hitta den här Sauvignon Grape. Har jag en bestämd känsla? Ja. Det är ju tur att man inte behöver läsa allting utan att Kate Walker kan magiskt se vad det är som är det viktiga. Just det, jag kanske borde gjort så här ifall man faktiskt vill läsa den. Ta fram den här och... Sådär.
Också där. Också där. Det borde räcka. Hon tog även med sig den fast hon lät den stå kvar. Vilket är en imponerande bedrift för att erkänna. Det var lite tur att jag såg den där texten. Jag tror vi kan gå och prata med den mycket hjälpsamma mammutmannen. Mammutmannen? Vad står här? Syden. Tyckte jag kunde ta i någonting där. Nej. Han kan berätta någonting om druvan, misstänker jag starkt, eftersom han visste någonting om fågeln. Egentligen. Och skicka mig till biblioteket. Do excuse me, Professor. Professor, sorry to disturb you again. What is it you want to know, miss? If I were to say Forest Sauvignon to you, what would you say? Oh, let's see. Sauvignon. Sauvignon? I would say it's some kind of tropical shrub, don't you think? We are talking about the same plant, then. It is a very rare shrub with small, juicy fruits. I found a book about the Amazon, and it says that there are even Sauvignon plants growing right here in Bergstadt. You wouldn't know where, would you? Amazon Sauvignon plants here? No. No, I don't think there are any. Highly implausible, but you should ask the station master. He is keeper of the greenhouse at our university, so he could tell you more than me. Oh, thanks very much. Hey. I'll leave you in peace. I hope I haven't disturbed you too much. Sorry? No, not at all, my dear child. Det här är ju väldigt, väldigt straightforward i alla fall. Att prata med honom, han berättar vart det ska. Det är imponerande. Undrar hur man har lyckats få in den här texten i sten. I och för sig inte så imponerande eftersom det är ett spel, men vi tänker i verklighet. Ja. Hello? So, you got him then, this air? It's you, Mr. Marson. Good day, and how are you, sir? I'll feel a whole lot better when this whole business is over and the sales contract is signed. Where the hell are you? I'm in Bergstadt. What? What in God's name are you doing there? It's a magnificent university town. It would appear Hans Vorarlberg once passed by here several years ago. So if he isn't there anymore, then there's no point hanging around. I hear what you're saying, sir, but I have good reason to believe that Hans Vorarlberg is still alive. For the time being, I'm trying to gather extra information from people who have known him. What's your next destination? I'm not exactly sure yet. Doesn't sound like you know too much, Kate. I just need a bit of time, Mr. Marson. Yeah, well, time is what you ain't got. Keep me posted. Det är många frågor här, men varför inte ta fram en atlas och kolla vart den här järnvägen leder? Jag är ganska säker på att man hade kartor även 2002. Finns det någonting intressant här och intressant här? Mycket möjligt. Jag har blivit nervös. Ja, det här är ju fel, men... Eller? Aha! Här är en pryl. Min tyska är så dålig så jag tänker inte ens försöka uttala det där. That looks broken. Om du har problem, kontakta följande telefonnummer. Ja, följande telefonnummer som jag aldrig kommer minnas. 2. Försvinn inte från det, gör det inte. Jag tänker inte ens försöka uttala det där. Jag vet att det finns folk där ute som vill att jag ska uttala det där, men nej. Nej. Min tyska är på tok för dålig. 2766 674 2. Mycket smidigt. Och så tar vi fram den.